Peking letar efter sin första tre poängare den här säsongen. Kalmar sätter igång matchen med Sätra. Lång, lång boll omedelbart. Eid som helt vänder bort Olafsson. Bra gjort utav Eid. Har han inlägg också? Ja då! Och det är en enorm räddning, men så på returen gör IFK Norrköping 1-0! Douglas Bergqvist. Möjligen så att Norrköping styr det så. Nu kan det öppna upp sig här för Levi. Levi. Ja, Levi. Ja då! Jonathan Levi med ett solonummer! Ja, fick alla stå och vänta på Rydström här att han skulle prata klart. Men nu kan Makedonci dra igång den andra halvleken och se om det finns då lite mer energi. Berg chippar in bollen. Vart tar den vägen? Andra läge möjligen. Här då! Norrköpingsspelarna rasande på att inte döms hands. Men det gör det inte! Kalmar-publiken klappar igång de sina. Och här, jätteläge för Romario. Och det är viktigt att... Backman. Gustafsson. Sätra. Och vad blir det av det? Nu är det en jätteräddning från Oskar Jansson. Oh, vad nära. När klockan... Ny boll upp. Här då, det är slut. Ortmark kan fira.